Hallå allihopa, det är Poolfan20 här. Och nu när jag kommer med en sån här LP, Out of the Blue, och serverar den till er, eller hur man ska se det, så kanske det skulle smaka med en liten förklaring. Och jag ska försöka göra det hela kort, men det är så här. För er som inte har läst mitt kanalmeddelande, som jag la ut på YouTube häromdagen, så la min dator av häromdagen. Och då försvann flera av de programmen som jag brukar använda, bland annat Sony Vegas, som jag redigerar mina videos med. Och efter många försök att återställa det till det vanliga, för jag lyckades att återställa det så långt att jag fick in serienumret, men sen så hittade jag inte autenticitetskoden, så jag var tvungen efter ett tag så bestämde jag mig för att skaffa ett nytt redigeringsprogram istället. Så jag vill ändå lägga upp någonting för att... det känns konstigt att liksom inte kunna lägga upp som man brukar, så jag vill ändå ge någonting till er. Och varför inte då köra det här underbara spelet som Storbacka faktiskt kom med som förslag. Så vi kör Super Mario Bros 3 och Mario kastar... Luigi kastar skalet på Mario för att han känner att Mario behöver straffas. För han har varit en stygg pojke. Så vi kör med värld 1, bana 1. Har jag fortfarande inte gjort det där nu? Okej, nu verkar det i alla fall som att det fungerar. Ursäkta för det lilla avbrottet, och till de gröna figurerna stans så kör vi första banan. Oh yeah. Där vi har lite block. Och vi har en svamp, så vi kan plocka svamp i skogen! Och vi kan bygga ihop någonting kanske, om det är meningen att vi ska göra det med de här blocken. Då kan vi bygga på oss med en av våra power-ups som vi kommer samla, eller som vi kommer att samla genom spelets gång. Och det finns power-ups i varje bana, nu i form av en svamp. Så kan vi också bygga på lite grann med det klassiska lövet. Det är trevligt, det kan jag löva. För det är trevligt för att man kan hoppa på de här, men sen så kan man också ta lite sats och flyga upp i luften, och har man tur så kan man också undvika den där svampen som går där nere. Ja, ni vet säkert att det är som i de andra, som Mario Bros 1, att om man är stor och går på en fiende så förlorar man och man blir liten. Man blir liten, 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 liten. Ska vi se om jag kan flyga till... Nej, jag kunde inte flyga upp till det där röret, vilket jag gärna vill, för att det finns nämligen en god sak här inne. Eller ja, där inne. Här inne, det var ju snyggt. Men jag ska ta lite sats här, skita i den där svarta sidan så länge och gå ut i det färggranna istället. För det är så... Man blir ju bättre av... Mår ju bättre av sig självt att det... När det är mörkt... Färggrant än mörkt och grått. Svart här inne också. En trea fick vi. No pun intended där, va? För att det är Super Mario Bros 3. Men i slutet av varje bana så har vi en sån här liten, jag vet inte, slumpgenerator eller vad man ska säga. En liten jack, som en enarmad bandit kan vi säga. Där man hoppar och så får man antingen en blomma eller en svamp. Och beroende på om man får, vilken man får tre av, så får man olika många extra liv. Till exempel tre blommor ger tre extra liv. Tre svampar, två extra liv och en stjärna då. Om man har sån tur att man kan samla ihop det, så får man hela fem extra liv. Och ju fler man får, desto bättre. För att det kommer man att behöva i de senare banorna. Den där kan man ju också behöva för att springa igenom och liksom gå helt Rambo, go bananas och liksom bara döda alla fiender som kommer i ens väg. För stjärnan gör en odödlig för en begränsad tid. Och det kanske också korten gör. Ser vi någon framtid i de här korten? Vad säger vi? Vad säger det egentligen? Rent framtidsmässigt om vi får en stjärna eller en svamp. Här har vi i alla fall en skal. Vi kan skala lite banan med den där som kastar boomeranger. Men så kan man ju också själv bli skalad. Har jag uppfunnit ett nytt ord också. Det är bra att man får en chans att vara kreativ så här när man sitter och spelar in. Det är ju wunderbar.
Och en ballong den är upplåsbar. Och med de här pengarna så kan man köpa mycket glass. Man kanske inte kan köpa allting. Det är liksom allra dyraste som man kan komma på. Men man kan köpa kort. Så kan man göra och få lite extra liv. Om man samlar pengar. Om man får 100 mynt får man ett extra liv som i Mario 64. Här har vi ett svamphus. Där vi kan samla power-ups. Så kommer det att hjälpa oss på våran väg, som Toad säger här. Hallå, du är så snäll som ger mig en power-up. Puss på dig, puss, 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 puss. Men vi väljer i alla fall en låda här. Så har vi ett löv. I'm loving it. Precis som McDonald's. Och vi kör vidare på... Nu blir det inte en double cheeseburger här för att det är fyra. Som betyder alltså att det är två hamburgare och inte fyra. Så har vi den här banan där vi har flygande plattformar och moln som är lite snurriga i huvudet för de har det mönstret på sig. Påminner lite grann om ni vet när karaktärer blir hypnotiserade i typ tecknade filmer och sånt. Så liksom snurrar det i deras ögon. Och sen så somnar de, så de kommer inte vakna på flera timmar. Och jag kommer nog inte få den där power-upen, det där lövet tillbaka, eller jag har ju för sig ett löv, men... vi får köra igenom det här på att vara liten istället. Okej, jag är mer eller mindre tillbaka till där jag dog. Första döden, någon gång ska jag vara den första. Marios värld i det lilla perspektivet måste ju börja någonstans för att han senare ska kunna ta sig en titt i det stora perspektivet. Och jag hade velat ha den för att jag vet att det finns ett extra liv här längre fram. Jag har säkert redan åkt förbi det dock. Det man inte vet har man inte ont av. Jag glömde ju bort det där. Så jag har inte ont av det, säger vi. Ner i röret. Och jag rörde till det där lite grann med att dö lite väl tidigt. Hade ju det bara första världen, men... Shit happens. You got a card. Jag hoppas verkligen att det spelar in här nu, för jag spelade in det här förut. Och här har vi förresten ett sån här grej där vi ska bygga ihop. Vi får en sån här som en enarmad bandit ungefär. Eller vad man ska kalla det, jag vet inte fan. Där vi ska bygga ihop antingen en stjärna, en blomma eller en svamp. Men som sagt, jag spelade in det här för en stund sedan. Och då så... spelade bara in en väldigt kort stund och sen så spelade bara videon in men inte rösten. Så jag vet inte riktigt hur länge jag ska spela in för att inte ta risken att förlora allt för mycket. För jag hade ändå suttit och spelat in en typ en halvtimme då. Jag blev ganska sur när jag såg att jag hade förlorat det. Men i alla fall, vi kör på ett slott här nu som det finns ett av i varje värld. Vi har såna här balls. Färgglada balls, och det är nästan som man tror att det är disco här, men det är ju faktiskt ett ganska dystert ställe där det bara är... inte kommer in något ljus genom fönstren och allting är taggigt och hårt. På vilket sätt det är hårt kan man ju faktiskt fundera på. Det är lite grann öppet för tolkningar där. Ja, nu får jag stå och vänta här också. No, no, no! Det här rummet får ta och tagga ner lite, tycker jag. Men nu kom den upp igen, så vi fick ju chansen. Rummet fick upp den, alltså. Det är en stor nyhet. Så har vi en boss här som bara är att hoppa på hans huvud 3 gånger. Klassiska antalet träffar som bossarna behöver i ett Mario-spel. Och så har vi förstört slottet. Krossade sten! Ska vi se. Ja, jag kan nog hinna med den här banan också innan jag avslutar detta klippet, men jag trodde att man kunde åka liksom kana ner här, för nu är vi på isbanan. Man får ta det kallt så att man inte blir överhettad, för då så måste man få ner kroppstemperaturen. Det är inte bra att äta för länge, för då så kommer man bli tokig. Och det är inte bra att vara tokig, för då får man inte kontroll på vad måste man ju ha i sig. Så kan man eller jag vet inte vad jag sa där. Man kan gå både uppe och nere och vara så korkad så att man blir liten. Och jag vet inte vad det här, om det här är stjärnvatten eller något, men
i alla fall prickar i en, mot en svart bakgrund, så man får tro att det är stjärnvatten. Ta lite stjärnvatten och så kommer du aldrig längre att ha samma syn på stjärnor, på stjärnorna uppe på natthimlen. Men jag tror att det blir lagom som första klipp där. Jag kan ta den här i och för sig bara för att den kom upp nu. Liksom, I can't resist. Det är Memory. Har ni säkert spelat någon gång. Där man ska få fram två likadana kort. Och jag kan liksom inte i huvudet hur det brukar ligga. För det känns som det är lite grann olika. Ska vi se vad den kan vara. Där var det en svamp. En blomma. Och ett 20 mynt. Blomma och pengar går inte ihop. Eller man kan ju typ köpa rosor för pengar. Men där så är det ju faktiskt inte ett par. Men i alla fall, vi kör på bana 6 i nästa klipp av Super Mario Bros 3. Så tumma gärna upp det här klippet om ni gillar det. Lämna gärna en kommentar. Och prenumerera för mera klipp. Så ses vi då. Ni får ha en bra dag. Hej då.